Hej allihopa, nu då är jag tillbaka med en ny video. Det här var länge sedan sist. Några veckor sedan sist. Challenge video. Och det är Sprite och Banana Challenge. Kommer komma en annan dag. Men jag har ingen aning när. Men vi får se. Jag kan inte se riktigt än när det kommer. Eller någon annan väntar typ på en try nu, så för det kommer inte heller på ett bra tag. Nej. Try not to try to, som ni har sett, har jag inte gjort på typ 9 månader nu. Alltså 9 månader, det är 9 månader idag. Herregud. Vill ni veta varför jag inte gör det? Jo, för att jag tycker det är tråkigt. Och för att egentligen, jag är inte sån på här jorden. Jag är fortfarande på jorden att jag inte vill göra. Men ändå hade det varit roligt. Men, vi struntar i det. Nu ska vi köra headphones. Det är ju headphone challenge. Det var någon som kommenterade förra året när jag sa om att den inte liksom förstår engelska eller någonting. Att det blir liksom svårt att förstå engelska. Ja, att det var bättre med bilder. Ja, då kör vi. Ja, glöm det. Vi tar det här nu istället. Om jag tar med hörlurarna eller stänger av ljudet. Men det är inget try not to. Nej. Idag ska vi lyssna med äckliga ljud. Vi får göra så här, för då fortfarande lyssnar vi på ljudet. Men svårt. Då kör vi. Och den är minst 6 sekunder. Och videon har jag länkat i beskrivningen nu. Ja, då kör vi guys. Yes, då kör vi. Äckliga ljud. 40%, då kör vi. Förra gången så misslyckas jag. Jag ska klara. Alltså herregud guys. Okej. La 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 la. Alltså herregud guys. Okej. Kombo. Aha, okej. Okay. Alltså det går så snabbt, jag inte läsa. Window. Fart improve. En tub. Va? Bomb. Oh my god. Du. Videon hittar ni i beskrivningen. Och ni får ta det, för då kommer det bli copyright. Ja, ni hittar såklart videon i beskrivningen. Och se om ni är klara kära sen. I did challenge. Jag klarade headphones här förra gången som misslyckades jag. Nu äntligen så lyckas jag. Yeah. Ja, men då får jag tacka för att ni tittar på den här videon. Gilla och kommentera och prenumerera. Och se på ringklockan dela så missar ni alla nästa video och kommentera. Ja, om ni ser flera challenge-videor vad det ska vara för typ av challenge. Så kan jag fixa det. Så hörs vi nästa. Hej då!